Davis Lula. Robert Perkins. Sam Mikkelsson. Simon Bergfors. Tobias Johansson. Men problemet är att ett par av juniorerna var ju uppe i tog mitten precis idag. Så jag får... Ja. Bra, Robin! Nej! Ja, tryck för katten. Det blir något halvt svart till här. Men det spär ryggen nu. Men! Vi vänder ett halvt kvar igen. Det här är de killarna, de sex som går till final i juniorklassen och det är med i vi gallrar 13-6 och nu ska vi ta upp pallen för vår placering. Killar, dubbel biceps fram. Och publiken hänger med här. Lats höll. Anders, kom här. Upp och upp. Bra, Robin. Det är glad. Ja, sätter dig. Bra, Robin. Try chest. Kom igen, Robin. Det är roligt det här. Andas också, Dennis. Ja, Robin! Bra, Dennis! Bra, Dennis! Bra, Dennis! Bra, Dennis! Det är lite så. Med ryggen nu! Håll ut med den! Håll! Så ja! Håll den, Robin! Håll den, Robin! Perfekt! Bra, Robin! Och Latsfred bort. Ta plats nu, Robin! Man måste ju säga att det är bästa juniorfält som vi någonsin har haft här på Superkuppen. Bra, Robin! Fört biceps. Ingen. Magerben. Tack så mycket, Lam. Ja, som alltid så gör vi en påstånd. Men för det så är det skit alltså, för du ska in direkt. Hörde du det? Nej, det är inget bra. Men ni andra kan få gå ut och posta lite.